starting all this drama. It's me, bitch. Hej babes, hoppas allt är superbra med er. Idag ska jag en jätterolig sak och det är en style swap i samarbete med Mad Lady och Rem. Det här kommer bli superkul. Jag har fått kläder utvalt av underbara Kissia på YouTube, alltså Alexandra Nilsson. Jag sitter i köket idag, jättekonstigt, jag vet, men jag kände att varför inte prova nytt? Nej, egentligen kände jag så här att mitt rum är så stökigt att man inte ens vill vara där inne. Man vill inte kolla vad som finns i mitt rum just nu. Det är så hemskt. Och jag har även en tävling på gång och en jätterolig nyhet som har kanske någonting med det här att göra. Inte mina boobs utan alltså texten. Så ni får jättegärna stanna kvar till slutet och kolla på vad den tävlingen innebär. Hej. Fan! Och för att avslöja lite redan nu så är det så här att det kommer vara en kampanj som kommer pågå. Det kommer vara från den 30 april till den 28 maj. Och den här kampanjen, under den här kampanjen kommer Rev att ha en exklusiv rabatt på 15% på hela sortimentet under kampanjen. Idag har jag med mig 8 klädesplagg som jag fått av Kissy. Men nu tycker jag att vi går och hämtar första klädesplagget. Okej, nu är jag med första plagget och alla plagg som jag provar och har på mig nu som är från Alexandra kommer jag att länka den ner i beskrivningen. Okej, nu kommer jag in med första plagget då. Jag är inte världens brunaste men jag tycker den här klänningen är superfin. Tycker inte ni också det? Jättefint på sommar kanske när man blir lite så här solbrun och sådär. Då kommer nog den här vara jättefin. Jag tycker den är superfin också. Men jag känner mig lite blek i den. Tänk ett par liksom, ett par örhängen till lite overnies, kanske hit på svarta overnies eller någonting. Jag älskar chokers. Alltså det är en inbyggd choker på den här. Nu går vi till nästa plagg. Plagg nummer 2. Vad tycker ni? Och visst är det supersnygga detaljer. Jag tycker de är superfina verkligen. Och ni får ursäkta bakgrunden, alltså det kommer bli så mörkt här till slut att jag kommer behöva ljusa upp på grejer. Jag trodde inte det skulle bli mörkt så här snabbt, men den här tycker jag är jättefin. Den här älskar jag, i alla fall nu när jag är lite blekare. Jättefina detaljer och jättesnyggt sådär. Gammal vanläge så putar med röven. Men jättefin och snygg, perfekt lek tycker jag faktiskt. Så yes, nu går jag och hämtar nästa plagg. Woo! Nästa outfit är ett linne och ett par matchande vita byxor till. Och ni vet ju hur mycket jag älskar vita byxor. Jag har ju typ flera par och nu har jag spytt fläck på vissa flertal gånger. Och sen har jag gjort så under några år och sådär. Men i alla fall, strunt samma. De här var dock för små för mig. Jag tycker de här skulle vara supersnygga på. Tyvärr hade jag dock lite för stora ben och det var därför jag inte fick på mig dem den här gången. Men nästa gång får vi gå en storlek upp helt enkelt. Det här snygga linnet går i alla fall till midjan. Nu har jag BH på mig, vilket kanske inte är världens snyggaste. Men så här ser det ut här bak. Och sen här fram, jag älskar sånt här. Nu tycker jag vi byter till nästa, vi har typ en body på gång. Woo! Nästa outfit är, det är ganska vågat, det jag har under. Men den ska nog vara tillsammans med de vita jeansen, men jag fick inte på mig dem tyvärr. Annars hade jag visat, för jag har en body under som är ganska, den visar ganska mycket. Det är ganska mycket cleavage här, den går väldigt djupt ner. Väldigt fin, men väldigt djup. Och sen har den här snygga bombjackan. Den här bombjackan är beige, jättefint med beige bombjackor. Så här ser man. Så här ser bodyn ut och mina nippel ser typ här. Det är lite jobbigt att visa här, det är därför jag står och typ håller nästan för här. Jag önskar typ att den här bodyn gick lite sådär. Alltså lite närmare så att jag nästan inte bröstvårtorna hade syns, för det är lite jobbigt, småjobbigt. Men den är jättefin ändå. Men nu kommer det sista klädesplagget och det här har jag kollat på och jag blir lite så här rädd. Jag är inte rädd för det här, men det här är lite vågat för att vara mig. Alltså jag tycker så här, jag har aldrig fått på mig något liknande. Dock är färgerna jättefina kläderna, men vi kommer få se, vi kommer tillbaka snart. Oh my god, oh my god. Okej, sista plagget. Är ni beredda för det här? Jag vet inte om ni är beredda för det här. Ska man ha dem så här? Jag vet inte. Hello. Jag har aldrig haft på mig något liknande någonsin och är väldigt blek känner jag. Och det här är lite vågat. Det här kanske, alltså det här är väldigt vågat för att vara mig. Det är supersnyggt sätt liksom, jag hade säkert klätt någon annan mycket bättre än mig. Men jag känner mig lite för vågad i det här, det visar lite för mycket för mig just nu. För jag har precis ätit, det är en grej, jag har ätit tacos här i köket. En annan grej är att jag är väldigt blek. Men det är en fin färg. Nej, visst inte riktigt vi skulle ha den, men jag tror man ska ha den så här över i alla fall. Kanske helt fel, det får ju... Se till om jag är helt fel, jag har ingen aning. Tack för alla kläder och det var superkul att göra den här style swapen. Det var så roligt faktiskt. Och innan vi går till mina kläder, alltså mina 2 tröjor som jag har designat. Eller det är en tröja men det är så här, samma text men en är vit och andra är svart. Ni har inte sett det lite än men det kommer snart. Så stay tuned. Men det jag vill säga är att jag måste tacka Mad Lady bara innan. För att jag faktiskt fick göra en egen designad tröja som jag är hemma nu. Eller jag har 2, för jag är vit och svart. Men jag kommer tillbaka snart.
Och då får ni se min tröja. Jag vill också bara förtydliga en sak, och det är faktiskt att om min tröja säljer slut så gör den det. Men annars kommer den finnas på Mad Ladies hemsida eller i Revappen till den 28 maj, tills kampanjen är slut. Okej, nu tänker jag visa min egen designade tröja här då, som både finns i vit och svart. Citatet för denna svarta tröja är: too glam to give a damn. Vad tycker ni? Woohoo! Visst, nice. Den här tröjan, alltså jag älskar citatet. Alltså verkligen, man ska inte bry sig om vad andra tycker, utan man ska verkligen gå runt i de kläderna man gillar. Och jag bara, man ska gå runt i de kläderna man gillar och som man själv trivs i, och man ska inte bry sig ett om vad andra tycker, utan liksom man ska bara vara sig själv, tycker jag. Därför har jag valt detta citat, och det är liksom: bry dig inte om vad andra tycker, utan klä dig vad du vill, rocka det och vad grym. Om ni inte förstod tävlingen helt så finns den nere i beskrivningen, så jag kommer skriva allting ner i beskrivningen. Den här tröjan kan man köpa på Mad Lady eller i Rev-appen. Och liksom, jag har gjort den själv. Visst är den så underbar? Den är så fin! Min första egen designade tröja, det känns så bra. Lite av den här tävlingen är att ni kan gå in och köpa det klädesplagg, antingen av mig eller någon av de andra influenserna. Och då kan ni vara med och tävla om att träffa mig, Kissy, Therese Lindgren eller en fjärde influencer som är med i denna kampanjen. Och tillsammans så får du även tävla om att vinna ett presentkort på 10 000 kronor. All info om tävlingen, utmaningen och vad man ska kalla det för, finns ner i beskrivningen. Och ladda ner Rev-appen, det finns också länkat i beskrivningen. Här är den sista t-shirten, och det är den vita Too Glam To Give A Damn t-shirten som jag designat. Och för att göra det hela lite bättre så kan du shoppa allting det jag visade upp idag i Rev-appen till 15% rabatt under den här kampanjperioden. Även så har Therese Lindgren och Alexandra Nilsson, alltså Kissy, gjort liknande t-shirts fast med andra citat. Så ni får jättegärna gå in och kolla in dem, såklart. Och det viktigaste, länk till min t-shirt finns i beskrivningen. Så jag hoppas ni får ha det bäst, hoppas ni gillar videon. Puss och kram, I love you, bye!